Alla känner till Wikipedia och de flesta känner nog till att den grundades av Jimmy Wales. Men det fanns faktiskt en grundare till. Han hette Larry Sanger och han var med i början och hoppade sen av för att han gillade inte riktigt den här idén med att vem som helst fritt kunde redigera på Wikipedia. Så han startade igång ett nytt projekt som heter Citizenpedia och det har väl gått så där kan man säga. Nu är han däremot nyansluten som en av toppcheferna på ett annat projekt som heter Everypedia. Och Everypedia har ungefär samma intention som gamla Citizenpedia, att man ska ha större kontroll över de som redigerar där och avsikten är att minimera fel och skapa en trovärdigare encyklopedi. Och det nya nu då med Everypedia det är att man ansluter till blockkedjan. Man ska alltså i princip införa ett slags poängsystem för de som redigerar där man kan tjäna poäng för goda redigeringar och förlora poäng för det som då anses vara dåliga redigeringar. Och de här poängen ska sen i princip kunna användas som en valuta är det tänkt. Det finns en hög och stor plan där, men jag är skeptisk. Så jag tar istället tillfället i akt här och pratar om varför jag är så fascinerad av Wikipedia och varför jag älskar den tjänsten som jag gör. För det första kan vi konstatera att Wikipedia är ju gigantisk. Den har ju tagit över ifrån alla andra encyklopedier. Den ligger etta i kategorin. Det är till och med så att den är någonstans mellan den sjätte och tionde största sajten i världen, vilket ju är gigantiskt. Det folk inte riktigt förstår är hur tusan Wikipedia kan fungera, för det gör den faktiskt. När Svenska Dagbladet jämförde den svenskspråkiga versionen av Wikipedia med Nationalencyklopedin så var det fler fel i Nationalencyklopedin än vad det var i Wikipedia. När Nature gjorde samma sak med den engelskspråkiga versionen och jämförde med Encyclopedia Britannica så vann den engelskspråkiga versionen. Alltså så här, det funkar. Och varför funkar det då? Ja, det finns några skäl till det. Det ena är att läs boken Wisdom of Crowds. Ju mer människor vi kastar på ett informationsproblem, ju bättre blir lösningen. Så att det faktum att man har, jag tror, 32 miljoner människor som är inne och redigerar, åtminstone någon gång, 140 000 den senaste månaden på engelskspråkiga Wikipedia bara. Det är en stor del av förklaringen till att det fungerar, alltså mycket folk. Sen är jag övertygad om att visionen, även om inte alla känner till visionen, så är den grunden till att det här kan fungera. Den är enkel om man säger: imagine a world in which every single human being can freely share in the sum of all knowledge. That's our commitment. Visst är den bra? Visst funkar den? Sen tror jag att hela den tekniska plattformen, den är uppbyggd på MediaWiki, där det inte bara är så att alla kan redigera, utan det finns en flik som heter historik. Och klickar du på den fliken så kan du se en lista hela vägen tillbaka till artikelns första version. På vem som har redigerat, vad man har gjort för redigeringar. Det är jättelätt att utifrån den listan rulla tillbaka om det är klotter som dyker upp och så. Och det finns en flik som heter diskutera. Och under den fliken så kan man föra en diskussion om vilket innehåll som är relevant på den här sidan. Vilka länkar ska man använda? Vilka referenser är rimliga att ha? Hur djup ska den här artikeln vara? Liksom både historiken och den här diskussionsfliken, det är ju funktioner som fanns i de gamla encyklopedierna också. Men inte så att vi som användare kunde se dem eller delta i dem, är ni med? Det satt ett gäng gubbar och gummor inlåsta i ett hemligt rum någonstans och förde diskussioner om vad den här artikeln om Stefan Löfven skulle innehålla. Och vi hade ingen koll på det överhuvudtaget. Så att de funktionerna bygger liksom den här trovärdigheten och auktoriteten på den här plattformen som gör att den funkar. Så tekniken är viktig som en möjliggörare här. Och sen är det ju att den är helt öppen. Alltså alla de här klonerna som finns, det finns tusentals kloner och varianter av Wikipedia idag på alla möjliga språk. Och det finns till och med en jätterolig sajt som heter Encyclopedia som är en satirvariant av Wikipedia. Så de är ju uppbyggda på samma tekniska plattform, för den är ju fritt tillgänglig, MediaWiki som den heter. Allt innehållet är ju licensierat med en Creative Commons-licens, så att det kan återanvändas överallt och det finns ett öppet API så att tjänster som If This Then That och Zapier kan liksom interagera mot Wikipedia. Så den är verkligen den här plattformen för möjliggörande av delning och inhämtning av skapande delning och inhämtning av all världens kunskap.
Och jag tycker att det här är vackert och jag tycker att det finns så mycket vi kan lära allihopa av hur Wikipedia vann den här matchen mot de traditionella encyklopedierna genom att den i grunden omdefinierade hur en encyklopedi skulle fungera. Inte bara genom att digitalisera, det är inte det som är grejen, utan genom att vi skapar den här tillsammans och bygger den tillsammans. Så, även om jag tycker det är jättekul att det nu utforskas en massa olika varianter här på hur man kan expandera Wikipedia-konceptet och hur vi kan bygga en ännu modernare och bättre encyklopedi, så hoppas jag någonstans ändå att Wikipedia ska fortsätta och vara den platsen där vi faktiskt samlar all världens kunskap. Visst är det lite häftigt?